Nu ska vi göra en sammanfattning av årets motioner till kyrkokonferensen. Till konferensen kan både församlingar och enskilda motionera, och det handlar ju om att man vill lyfta frågor som man tycker att vi ska prata om gemensamt. Och detta är som sagt bara en sammanfattning av motionerna och yttrande från kyrkostyrelsen. Och helheten finns att läsa i handlingarna. Till årets konferens har inkommit 3 motioner. Vi kommer att gå igenom dem en och en. Motion nummer 1 handlar om att förändra Equmeniakyrkans stadgar. Motionärerna vill att kyrkokonferensen ska besluta om hur många biträdande kyrkoledare Equmeniakyrkan ska ha. Och till den här konferensen kommer också kyrkostyrelsen in med ett samlat förslag på revision av stadgarna, just med avseende på kyrkoledarval av olika slag. Den här motionen kommer därför behandlas tillsammans med det stadgerevisionsförslaget. Som stadgarna ser ut nu så är det kyrkostyrelsen som bestämmer antalet biträdande kyrkoledare. Och i det förslag som kyrkostyrelsen lägger så står det, den ordningen fast. Motion nummer 2 handlar om pastorsutbildningen och karismatiska uttryck. Motionärerna vill att karismatiska uttryck ska ges naturlig plats i den nya pastorsutbildningen. Och man vill även att samfundets fortbildning ska erbjuda kompetenshöjande inom detta område. Och man vill även att kyrkostyrelsen ska säkerställa att det finns rätt kompetens för undervisning av just karismatiska uttryck. Ja, och kyrkostyrelsen menar att den här motionen är ett uttryck för bredden som finns inom Equmeniakyrkan när det gäller just spiritualitet. Man ser att det här behovet av undervisning i sund karismatik finns och vill bejaka att det ska få sin naturliga plats i fortbildning och utbildning. När det gäller kyrkostyrelsens sätt att bestämma över utbildningen så att säga, så är det ju så att enskilda högskolan har anförtrotts det ansvaret och har den kompetensen, och det är de som sköter detta. Men förstås så sker det i en tät dialog med kyrkan. Till sist skriver kyrkostyrelsen att man åtar sig att fortsätta verka för att medarbetare får möta den här breda spiritualiteten i undervisning och fortbildning. Och man vill att undervisningen om karismatiska uttryck också finns med i detta. Motion nummer 3 handlar om försäljning av alkohol i Sverige. Det finns ett förslag till riksdagen att gårdsförsäljning av alkohol ska tillåtas utanför Systembolagets monopol. Motionärerna menar att det här är en farlig väg att gå, att man riskerar rätten att ha ett monopol för alkoholförsäljning. Och också att det skulle riskera att öka konsumtionen av alkohol, vilket i sin tur ökar risken för dålig folkhälsa. Equmeniakyrkan är inte en remissinstans, men motionärerna har sedan tidigare varit i kontakt med kyrkostyrelsen och uppmanat kyrkostyrelsen att skriva ett spontant remissyttrande för förslaget. Och det har kyrkostyrelsen gjort, och i det remissyttrandet så avstyrker man utredningens förslag. Och därmed anser kyrkostyrelsen att motionen är besvarad.